You wake up flawless, post up flawless, ride around in it flawless, flossing on that flawless, these diamond, my diamond, this rock, my rock, say, I woke up like this, I woke up like this, we flawless, ladies, tell them I woke up like this, I woke up like this, we flawless, ladies. I confess I woke up like this. All is drinking my cup like this. All these eyes on that flawless dick. Instagram, another flawless dick. Flawless city with these flawless titties. I got all these hunts, you got all the fix. So what's a flawless bitch? Extend my upper pretty. Cause boys love bad bitches. I be on the grizzly. Throw that ass back, I be on my frisbee. Princess cut diamonds on my Disney. We want monsters, Sienna, Sri Lanka. But I told him, meet me at the Trump, Ivanka. I said, come here, let me show you how this cookie tastes. This, that, yeah, baby, eat the cookie face. Sienna med Flawless. Varsågod, Fredrik. Ja, alltså Sienna, du sjunger ju inte bara helt fantastiskt. Du rappar ju också riktigt, riktigt bra. Du är som en... på det, Fredrik. Ja, jag skulle nästan säga. Är det någon rappare du tänker på som passar in, som överensstämmer med det här? Jag kan bara komma på Tupac såklart. Nicki Minaj. Thank you. Du är som en blandning mellan Queen Bee och Nicki Minaj. Ja, precis. Verkligen. Men du måste börja tänka på ditt kroppsspråk. För att nu börjar nivån komma så högt. Så att nu måste du också börja liksom få den här rörelse... känslan in i din sång också. Men det var åt rätt håll. Ja. Sure. Ja. Jag tycker att hela tiden, vi vet ju, vi alla tyckt att du har levererat med talangen varje gång. Det är no question about that. Men i mitt huvud varje gång, från första gången du kom in, så har jag alltid tänkt mig så här, hur skulle hon se ut med fullmundering liksom, med swag och allt det där, med hårstilen och allting. Swag och allt det där. Och precis som det ser ut idag är det jag har haft i mitt huvud. Och det sitter så jävla bra. Alltså. Det är skönt att se det i hela allting. Liksom. Nu är det hela paketet. Ja, men det är verkligen hela paketet som gäller, Sienna. Och med en sån här pampig låt som du verkligen klarar av och... Ja, pampig. Är det ett nytt ord för dig? Eller? Ja, det är inte så svägigt ord. Med en sån här pampig låt och som du verkligen levererar så måste du också ha riktigt maffiga rörelser på scen. Så att det stärker din närvaro här. Det är jätteviktigt. Nu har jag lärt mig två nya ord.